Moby Dick fin? Har du fått en lillebror nu när du är 13? Hur går det, Åsi? Det är roligt. Nu ligger och läskar med svansen. Han vet precis när han ska flytta den här millimeter. Men du rycker ju han bara i svansen. Ja. En rolig lilla storebror. Nu växte om han i storlek. Hur känns det att vara lilla storebror? Okej. Hur känns det att vara stora lillebror?